Vi ska lösa ekvationer. För det första så har vi alltså 10 upphöjt till x lika med 8. Vi har x till exponenten. Det betyder att vi ska sätta log på båda sidor. För att då får vi flytta ner det där x framför. X gånger log 10 är lika med log 8. Sen ska vi veta att log 10 det är samma som 1. Alltså x gånger 1 är lika med log 8. X gånger 1 blir x är lika med log 8. Och då är vi klara där. Därför att vi har ingen räknare på den här delen. Så då kan vi inte slå vad log 8 blir för någonting. B, liknande typ av ekvation. Lite krångligare räkning. Fortfarande x upp i exponenten. Så vi vill använda log så småningom. Problemet är den här femman som står framför. Som vi först måste ta och försöka få bort. Då delar vi med 5. Vi har 3 på x plus 1 är lika med. Och 20 delat 5 är 4. Nu får vi sätta log. För att flytta ner det där framför. X plus 1 gånger log 3. Lika med log 4. Och det här har jag som en parentes. Därför att det är ett uttryck som jag flyttar ner. Ekvationslösningen går ut på att x ska bli ensamt. Vi börjar med att ta bort log 3 genom att dela. Vi har x plus 1 kvar. Vi behöver inte ha någon parentes längre om vi inte vill. Log 4 delat till log 3. För att få x ensamt. Återstår ju bara att ta minus 1 på båda sidor. X är lika med log 4 delat till log 3 minus 1. Och det får ju också bli vårt svar eftersom vi inte har någon räknare. Så kommer vi inte längre än så.